Varför finns det väder? Det handlar om trycket. Okej, solen är kung i vädersystemet. Men de där bokstäverna H och L på väderkartorna är inte kuriosa. Solen värmer olika mycket på olika platser på jorden och det ger skillnad i lufttryck. Där det är högt tryck uppstår ett slags expanderande luftberg. Och där det är lågt tryck så blir det istället en brist på luft. Luften rör sig från det höga trycket till det låga trycket. Det är därför det blåser. Låt oss titta närmare på lågtrycken som är ett så vanligt väder hos oss. Ibland står de nästan på kö ute på Atlanten. Runt lågtrycken rör sig både varm och kall luft. Först kommer varmfronten, lite lojt med duggregn och lite muggigt väder så där. Men kall luft är tyngre än varm luft och efter kommer kallfronten som en kilo och tvingar sig in under varmluften och pressar upp den och det blir dramatiskt väder. Det skurar, kanske hagel och åska. Till slut så hinner kallfronten ikapp varmfronten och äter upp den. Och lågtrycksvädret är över för den här gången. Luften snurrar åt olika håll runt lågtryck och högtryck. Moturs runt lågtrycken och medurs runt högtrycken. Här är en minnesregel. Medurs kan man säga är högervarv. Så tänk på att högervarv det liknar högtryck, H. Lågtrycken är alltså det vanligaste vädret kan man säga på våra breddgrader. Men vi gillar ju när det står H, högtryck, på väderkartan, eller hur? Men blir det alltid varmare när vi har ett H nära oss? Ja, kanske, men det beror på lite grann var det ligger. Vi vill helst ha dem i öster, för då får vi varma, sydliga vindar. Helst inte i väster, för då får vi kalla, nordliga vindar. Så håll koll på de där H:na och L:en nästa gång du tittar på väderkartan. Det är de som gör att vi har väder.